Ja, det blev en liten tur idag också. Det är söndag nu. Det är 18 juni. Nu är klockan lite över 5 här på eftermiddagen då, så att... Skönt att komma ut och åka lite grann, alltså. Det var lagom svalt idag, tror jag. Ja, det är sådär. 25 grader ungefär, så det verkar väl lagom. Jag tror att jag ser vad telefonen visar dem. 23 grader står det på tempen där. Så det är väl skön temperatur idag. Passa på att vidfilma lite blommor här liksom. Få lite, det finns så mycket fina blommor nu. Väldigt trevligt. Det är en fågel lätt här bakom träden på Döva. Och jag var sammanträffande där, kolla. 5000 och sen 68 på slutet där. Jag har faktiskt det. Jag hade ingen aning om att det stod sådär. Oj, alltså jag har toppat 5000 mil nu alltså. 6 kilometer, 800 meter där. Det står nästan 7 kilometer där. 5000 mil och 7 kilometer. Det var otroligt. Och klockan är nu då 17:16. Klockan blir väl 17:17 snart, för så 17:16. Jag måste komma ihåg. Passa på att ta en tur hit också. Det har varit lite små regndroppar i luften, så det är lite småknottigt i luften, märker på den istället.